Ja, idag kom det en liten laddning från Wish här. Så nu har jag tillverkat de nya blinkersarna till dock. De ska bli lite målade också så de ser lite äldre ut. Här har jag fasat ur. Ska jag lägga i där. Här. Kolla, kolla, kolla. Så limmas det fast med smältlim. Sådär. Och det kommer bli rinnande blinkers fram på bilen då. Nuvarande blinkersitter kommer de här sitta. De kommer ju sitta fast på ett väldigt speciellt sätt där kommer jag på nu. För att jag har ingen lust att använda skruv och grejer, sätta fast eller limma fast det, utan det kommer sitta på ett annat sätt. Ja, det här blir riktigt coolt. Verkligen. Jag ska se till att det kan blinka alldeles strax. Ja, jag ser nu hur det kan blinka. Det kommer bli bättre sen också.